Ja, nu fyller jag med. Detta är en vanlig mattelektion för klass 8E för detta 7E som ni har fått två filmer av. Russo sig så roligt när vi... Gottledning! Hur får ni båtar? Gottledning! Hur får ni båtar? Gottledning! Du va? Hur får ni båtar? Gottledning! Jävla dingbäst! Det är normalt här på dagen. Vad är det där i tid då? Jag bara, ett håll. Ni har varenda koden. Ni är fullt förälder. Det var bäst att jag gör. Jag vann ju nästan mot henne. Jag var typ en kona efter bara. Hon var värsta prov för det där. Hon hade ju fan handikapp. Hon hade ju fan handikapp. Hon hade ju fan handikapp. Ja, det hade hon ju. Ja. Gick du blind eller? Jag skojar. Jag kör in i mig. Det är normalt. Ja, men jag skojar. Ja. Jag kunde dog att Tara skulle köra längst på bakan då. Ja, men han drog sig. Nej, det var jag som drog mig. Kommer ni katt? Jag skulle ha det där och lära oss om lungor och sånt där. Då gick alla oss släktor på att säga, nej, ni får gå ut, jag orkar inte mig längre. Hej då, försvinn. Vad har jag fått i mig? Nej, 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 nej. Ja, sluta med. Jag har inte riktigt sett henne. Nej. Va? Gick det bra, Johan? Va? Jag finnade för henne. Now we're slouching. Vi sitter här! Så här gick hela lektionen på. Tralalala. Hej, jag måste fixa min mat. Kom just nu för mig. Det kommer köra det bra då. Är min? Nej, det är min. Men det måste jag.